Hej och välkomna till Eftersnack, Sydsvenskans magasin som vi har efter varje hemmamatch som Malmö FF för. Nu är det många matcher som hägrar. Vi står här efter att ni har vänt 0-1 underläge mot Kalmar FF till 3-1. Och du var inblandad i det mesta. Nej, det var en bra andra halvlek. Vad säger du om vi börjar med den första då? Nej, det var tungt. Lite sega ben säkert ifrån resan och Ventspil, så de hade en ledig vecka. Varmt. De gör 1-0 psykologiskt, blev det ännu tyngre. Så att, nej, det var inte mycket som stämde i första. Nu känner jag att jag har semesterhuvudet på och får be lite om ursäkt. Men här har jag ju MFFs lagkapten Marcus Rosenberg och Argon Mehmeti. Du gjorde ju faktiskt comeback här nu på hemmaplan. Hur var det? Det var tufft. Det var en ovan position om man säger som så. En position som kräver mycket träning framförallt, och det har jag inte gjort alls. Så att det var en tuff match för mig, liksom, positionsmässigt och så vidare. I det stora hela vi vinner matchen, och det är det viktigaste. Absolut. Sen mitt spel, det var ut och träna hårdare och jobba mer med yttermittfältspositionen, liksom, där jag inte är så van. Liksom, och, så att, det viktigaste var att vi vann. Ja. Ja, absolut. Och det man såg var ju att du ville verkligen mycket under du spelade första halvlek. Och det var ju också två nya spelare på högerkanten där. Så, och hur svårt är det innan man hittar varandra och med kommunikation och allt? Det är ju svårt. Som jag sa, jag personligen har inte spelat där så jättemycket. Jag spelade någon match och det var här hemma då i Malmö. Annars utomlands har jag inte alls spelat. Och sen är det annorlunda. Åge vill ha att man skär in mycket i banan, och det är jag inte van. Liksom. En yttermittfältare är yttermittfältare. Liksom. Man ska inte skära in så mycket i banan. Så att, och jag har inte tränat på det alls. Så att, och Anton gör det bra. Anton gör det bra. Försöker hjälpa mig så gott han kan. Men det är svårt när det är två nya ansikten, och jag har aldrig träffat honom tidigare, utan det har varit nu. Liksom, så att, det är som det. Ja, men det är som det. Och det var ju faktiskt en häftig bänk ni hade också. Det är helt otroligt. Ni var väl fyra spelare som spelade mot en spils, och så resten nya. Och så gjorde ni två byten i halvtid. Och Riccardinho kommer in och Simon Kron. Och snabbt mål där. Ja, nej, det visar styrkan i vårt lag. När det inte fungerar så kan vi ändra lite. När vi är trötta ben så kan vi slänga in ungefär vem som helst, och alla gör det bra. Så att det är ett härligt go i gänget, och alla kände väl att de som var på banan i första halvlek var det ingen som gjorde det bra. Så att bytet var ju för att få en förändring, och det fick vi ju. Så det handlar inte om att Agon eller om att Pa gjorde det sämre än någon annan, utan det behövdes ett byte, och det är mycket matcher nu, så det var härligt med vinst. Ja, men det förstår jag. Sa Åge Hareide, tränaren, någonting i paus liksom, för det var ju en väldigt sen förändring? Ja, nej, vi pratade väl mycket om att vi är starka hemma, att vi har haft många matcher där vi har haft 0-0 och att vi alltid gör mål i andra. Sen var vi väl ganska irriterade allihopa att vi inte hade fått igång något spel överhuvudtaget, så att det var mycket det vi pratade om, att vi här hemma ska styra och ställa, och det gjorde vi inte först. Du, som jag antecknade, så gjorde du en assist och två mål. Men ditt första mål då blev ett självmål där. Ja, sen. Det blev nu två assist och ett mål. Det är så? Tyvärr. Ja, det är poäng men, som poäng. Ja, det får skylla man själv. Det var en dålig nick. Det tycker jag inte. Det var ingen fara. Det gick ju in. Ja. Men när man tänker så, Kalmar, de har haft också en del problem i sin backlinje med skadade spelare och Melke Hallberg på väg ut i proffslivet. Och sådär. Hur märkte ni av någonting att det var skillnad mot förra matchen? Nej, de var duktiga. Jag spelade inte så mycket i första. Idag tycker jag de är duktiga, speciellt i första. De spelar väldigt defensivt efter att de har gjort sitt mål, och vi spelar väl ungefär som de vill att vi ska spela, så de vill att vi ska spela, så att det blir lite förändringar i andra, och vi speciellt så höjer vi bolltempot, och då blir det som det blir här. Kommer då. Argon, tycker du det är någon stor skillnad från sen du lämnade 2011 och nu när du kommer tillbaka med Allsvenskan och allt, är det någonting du tänker på? Nej, det är inte så stor skillnad, utan syftar du på vårt lag eller allmänt? Ja, nej, jag tycker den ligger där. Nivån är samma. Ja, ungefär.
Ja, same, same. Yeah. Om vi blickar framåt, ni åker till Prag på måndag. Mm, vi är inte här mycket. Nej, det är helt otroligt. Det är härligt. Hur gör ni för att hålla fokus på en sak i taget? Det är bara kul att spela fotboll. Slipp att träna, det är inte så kul. Nej, det är det är så mycket roligare att spela fotboll. Så att bara ladda emellan matcherna och försöka träffa familjen så mycket det går nu när man reser. Så att det handlar egentligen om att bara återhämta sig. Mm. Och, det blir ju alltid lite lättare när du vinner hela tiden. Ja, men precis. Men hur, det kommer ju bli en helt annan match mot Prag och ni kommer satsa på omställningen. Så hur? Nej, vi måste ju prata om det i laget eftersom det kommer vara en helt annan matchbild än vad vi är vana vid. Mm. Vi har inte haft en enda sån match i år där vi har gått in och varit underdogs. Så det gäller att sätta försvarsspelet, spela kompakt och förhoppningsvis få med oss ett bra resultat därifrån. Mm. Jag tänkte på just med underdogs när du slog igenom med MFF för några år sedan nu. Då var det ju ett helt annat läge. Nu när du kommer hem från ett par år i proffslivet har man en helt annan press på sig. Är det jobbigt att hantera? Nej, det är det inte. Det är klart det är alltid förväntningar och så vidare. Så att det är man väl van vid. Liksom, att folk förväntar sig lite mer. Men det kommer alltid komma på sin plats. Men är det på yttermittfältet du ska vara? Liksom, eller? Ja, både och. Ja. Jag kan spela här bra. Ja. Bra spelare kan spela här bra. Jo, så är det. Men för det känns att du var lite frustrerad och gärna är lite lägre upp med anfallsspelet. Ja, alltså jag är ju van att vara där uppe. Så att det är lite nytt kantspelet och så vidare. Men det kommer komma på sin plats också. Lite tid krävs. Men jag är övertygad om att det kommer komma. Och så måste jag också fråga om det var Enoch Kofi Adus första match idag. Han gjorde väl första träningen igår med ett intryck på planen. Bollsäker. Bra andrabollsspelare. Så det är klart att det är inte lätt att kliva in i en match när man bara varit här en dag. Så att han gjorde ett fantastiskt jobb. Ja. Väldigt trygg med boll. Mm. Kan hålla i den och lugna ner spelet när det blir lite så. Så att han gjorde det jättebra idag. Det gjorde han. Och liksom ni så har han också erfarenhet från att spela Champions League också. Så att, ja, nej. Till och med. Vi behöver erfarenhet. Ja, men det är någonting, om det är någonting vi inte har här så kanske det är erfarenhet. Ja, det är det ni skaffar nu. Mm. Tusen tack för att ni tog er tid. Och, tack själv. Tack själv. Lycka till. Mm. Ha det bra. Ha det så bra. Tack. Hej då. Och vi säger tack och hej härifrån. Nästa hemmamatch är faktiskt mot Göteborg. Och det är den 10 augusti så det känns ju väldigt långt fram. För först nu så ska ju alltså MFF åka till Prag och möta Sparta Prag på tisdag redan i den tredje kvalomgången i Champions League. Sen möter de Falkenberg borta nästa helg och sen så är det returen här hemma den 5. Var det ja, tisdagen den 5 augusti. Så ja, det är fullspäckat schema. Ha det så bra i semestertider. Så ses vi sen. Hej!